Precis. Men det, när den gör lite vingel så har du ju visat den bra liksom. Smart häst. Ja, vi ska på en liten grav tänkte jag bara, så de har gjort det, alla. Har du gått mycket hoppningen här eller? Ja, jag hoppas det. Medium. Lagom. Nej, det är bra att få det. Det är en riktig stor. Väl balanserad lite. Det är inte så lång. Men i hoppningen liksom. Gå runt oss nu, det går bra. Nu så. Åh ja.